We just go no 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 we can't come close come close. Hey. Ja, jag vet, det här är jättekonstigt. Jag tror att ni som har mycket lösor i ert huvud, ni förstår mig nu. Jag har tvättat mitt övre hår här uppe på och inte tvättat det här nere. För att jag har ganska bråttom nu. Jag ska åka till Stockholm om några timmar. Och jag måste hinna packa, jag måste hinna äta, jag måste hinna gosa med alla djuren. Och tvätta mitt hår. Men det var ju bara mitt hår, alltså mitt riktiga hår uppe på här som började bli lite fett. Och här ner till är det ju inte fett överhuvudtaget, så att jag tvättade bara här uppe för att det skulle gå lite fortare. Jag håller på och packar och planerar outfits. Jag tänkte så här, det kanske är bättre att jag planerar nu varje dag vad jag ska på mig. Så slipper jag ta med mig så mycket. Så det här tänkte jag att jag skulle på mig kanske imorgon när jag reser. Det är en randig sån här med krage. Och typ en långkjol typ. Så antingen har jag det på mig eller en vanlig t-shirt eller linne bara och mjukisbyxor. För vet ni, jag ska berätta en pinsam sak för er som inte många vet om. Alltså det här är ett problem som jag faktiskt har. Och jag vet egentligen inte vad det beror på. Men jag har haft det här problemet väldigt länge. Alltså många år. Alltså när jag flyger, varför jag har på mig någonting långt eller liksom mjukisbyxor, det är för att jag måste täcka mina ben. För att jag måste ha på mig såna här när jag flyger. Stödstrumpor. Och för er som inte vet vad stödstrumpor är, så är det någonting som gamla tanter har på sig. Och gravida. Jag är inte gravid. Och jag är inte en tant än, hoppas jag. Men så här är det. Alltså jag har problem med att mina fötter och anklar svullnar. Och det här händer liksom en helt vanlig dag om jag sitter för länge. Eller om jag står för länge. Det måste liksom vara en balans. Jag måste sitta och stå bra. Inte sitta för länge, inte stå för länge. För i så fall svullnar mina fötter och mina anklar svullnar. Alltså så pass mycket att det är centimeter som skiljer från liksom morgonen när de inte är svullna till på kvällen. Och det spänner liksom i huden för att de blir så svullna. Och när jag flyger, då är det som värst. Alltså när jag flyger, då ser mina fötter ut som köttbullar om inte jag har stödstrumpor. Jag minns en gång när vi åkte till Turkiet för flera år sedan, så hade jag på mig typ så här. Inte så här, typ gladiatorskor fast ändå inte, men det var typ så här, fötterna såg ut som typ en kassler när vi var framme. Det var såna här skor som man knyter över och sån här snörning. Och de satt ganska tajt, och medan jag flög så svullnade mina fötter. Och när jag tog av dem, alltså det såg ut som en knuten kassler, mina fötter. Och det här höll i sig i typ 3-4 dagar, alltså det vägrade släppa. Och hur kul är det att vara i Turkiet i en vecka och ha typ kassler liknande fötter i 3 dagar liksom. Så därför, alltså jag måste ha på mig stödstrumpor. Och hur kul är det att gå i shorts och ha stödstrumpor på flyget som en kärring då? Nej. Så därför måste jag ha på mig någonting som täcker så att jag kan ha de här strumporna i hemlighet. Jag tror inte jag berättade att bägge kattungarna har öppnat ögonen nu. Får vi låna dig? Titta, du också nu. Titta. Sötnöd. Hej! Hej! Vad är ni då? Klockan är 11:50 och det tar mig ungefär 3 timmar och 48 minuter exakt till Stockholm och till dit Mattias bor. Och jag måste in i Karlstad eller vid Bergvik där och in på Teknikmagasinet. Jag tror det är söndag idag att de har öppet till 4, för att jag måste köpa en sån här adapter, ni vet. En sån här som man, för de har väl inte samma uttag som vi har i Sverige, så man måste köpa en liten adapter som man kan använda elektronikprylar. För att annars kan jag inte använda plattången, jag kan inte ladda min kamera, jag kan inte ladda min dator, jag kan inte ladda min mobil. Jag måste ha en sån. Det kanske finns på flygplatsen, men vi ska vara där så himla tidigt så är det att affärerna inte är öppna. Kolla vad jag har med till Mattias. Det är en box med mina borstar, den absolut sista nu. Jag hade lovat att han skulle få en box av mig. Men jag ljög och sa att alla var slutsålda, att han inte skulle få någon förrän nästa omgång.
Men jag har sparat den till honom hela tiden. Han ska få den idag. Jag vill egentligen ge den till honom istället nu när vi träffas, än att skicka den till honom. Så den ska han få idag. Och ett par roséguldbrillor. Ser ni vad som ligger här? Jag missade att den syndes i bild. Ser ni vad det är? Det är min stödstrumpa. Alltså jag, alltid när jag lägger kameran i rutan här, då måste jag ha någonting att lägga den på så att den inte liksom glider runt. Jag brukar lägga den på plånboken och luta den mot rutan så här. Men det har inte funkat så bra, så jag bara, fasiken ska jag ta? Och det första jag hittar i min väska bara, stödstrumporna. Sådär, nu har jag varit in på Bergvik och köpt United Kingdom. Europe to United Kingdom adapter. Men jag kom på att jag skulle nog behöva två stycken egentligen. Hur ska jag kunna ladda typ kameran och telefonen och hålla på med datorn samtidigt? Ja, jag får lösa det. Mobilen lär jag ju inte behöva där ändå kanske. Nu drar vi vidare mot Stockholm. Men jag tappade bort bilnyckeln. Nej. Vad sjutton är bilnyckeln? Okej, nu vet jag hur de var. Jag satt på dem. Oledolyckan. Alltså nej. Jag har kört i en timme. Jag är så trött. Alltså jag är så trött så jag nästan skulle kunna somna. Alltså jag måste stanna på en mack. Jag behöver någonting. Jag behöver Pepsi Max. Och en Snickers tror jag. Men vet ni, jag tror att jag har en släng av dyslexi. Nej. Ja, det också, men jag menar narkolepsi den här gången. Jag tror att jag har en släng av narkolepsi. För att, alltså efter att jag tog den här svininfluensasprutan, jag vet att det är jättemånga som har problem med det efter det. Men alltså efter det, jag har varit så trött, ni vet ni. Och jag somnar så lätt, så alltså, jag kan sätta mig ner i soffa och bara somna utan att jag märker det. Det är helt sjukt. Och dyslexi, det har jag också. Ni är så lortiga idag, hörni. Ni är så lortiga. Det här kommer ju verkligen bli en hänga i bilen vlogg. För att jag kommer ju sitta i bilen i princip hela dagen idag. Eller hela dagen, det tar 4 timmar. Men sen när jag kommer fram till Stockholm så är klockan runt 6, kanske 6:30. Och då ska jag bara hänga med Mattias och Jonathan en sväng och Akira. Och sen, sen måste jag börja redigera den här vloggen så att den kommer upp imorgon för er ändå. Och sova i ganska okej tid. Så att, vet du vad jag tänkte? Jag tänkte att vi kör en liten story time nu här i bilen. Och jag har inte planerat det här överhuvudtaget. Vänta här, lockförnen. Jag vet faktiskt inte ens vad jag ska berätta än. Men det första jag kommer på, alltså om någon säger till mig, berätta en historia som har hänt i ditt liv, då är det här den absolut första som dyker upp i mitt huvud. Jag minns inte hur gamla vi var. Det var jag och en av mina kompisar, Janina. Vi, alltså hur gamla var vi? Vi gick någonstans där mellan, vi kanske gick i nian. 7, 8, 9. Jag vet inte. Men i alla fall, vi hade inte körkort. Vi hade Vespa. Janina hade en Vespa, jag hade ingen. Men hon skjutsade mig alltid. Alltså vart vi än skulle så skjutsade hon mig. Och jag tror att vi skulle på någon så här föreställning. Typ så här kabaré eller vad det heter på en annan skola. Jag tror att det var Västra skolan i Falun. Och hon skjutsade mig och vi hade hjälm, bägge två. Det var alltid jättenoga med. Men så här var det. Alltså när jag var liten, då behövde man liksom inte ta den här typen av körkort för att ha en Vespa som jag tror att man behöver idag. Är det inte så? Man behövde inte det. Så att vi hade ingen aning om vad högerregeln var, eller väjningsplikt, eller stopplikt, eller vad, allt det där. Vi hade inte någon aning överhuvudtaget. Så mitt inne i Falun, där är det väldigt mycket högerregel. Vilket betyder att man ska stoppa för den bilen som kommer till höger om den. Alltså om det är en korsning så ska man alltid stanna till och kolla. Kommer någon bil till höger? Om det gör det så ska de åka före. Det gjorde inte vi.
Janina körde bara rakt på i den här korsningen. Och självklart precis då så kommer det ju en bil och kör rakt in i oss i sidan. Alltså jag minns fortfarande allting i verkligen slow motion. Jag minns allting jag hann tänka och göra och se. Det är så himla sjukt när man är med om en olycka, hur sakta allting går, hur mycket man hinner tänka. För att jag minns att jag känner att mitt knä blir liksom krossat. Antingen att jag slår i på något vis eller att jag klämmer det. Men jag tror att jag slår i mitt ben i någonting. Sen lyckas jag ändå typ flyga över allting på något vis. Och jag minns att jag såg verkligen allt i slow motion. Jag såg allting under mig, jag såg Janina flyga bort, jag såg vespan och bilen. Och sen minns jag att jag landar i marken, slår huvudet i marken. Och under den här tiden så tänker jag, fasigen, vi har bal om en vecka. Och det första jag gör när jag ramlar, det är att jag ställer mig upp och kollar att jag kan stå. Jag bara, alltså mitt knä gör så sjukt jäkla ont. Men jag hoppar upp på benen och säger, jag kan stå, jag kan stå, jag kan stå. Och Janina är i chock. Hon har skadat sitt ben och hela sin hand. Och de som har kört på oss då, de kommer ut i bilen och frågar, gud hur gick det? Och jag och Janina står bara i total chock och bara tittar på varandra. Och precis då, alltså det här, nu har det ju bara gått några sekunder liksom efter krocken, eller en minut max. Fram på bilen så sitter du så här som en stötfångare typ på bilen, som är lika lång som bilen, alltså typ så här mycket längre än själva vespan, alltså bara en lång stor del liksom. Den tar Janina upp så här från marken och bara, ah, den har ramlat av, den här hör till vespan va. Alltså gud. Så Janina börjar samla ihop sina delar där som egentligen hör till bilen och typ är på väg att åka iväg, men de bilägarna tar ju den här stora delen och bara, nej men jag tror att den här hör till bilen typ. Sen är Janina fortfarande i chock, så att hon kör från platsen och lämnar mig med de här. Så att hon sätter sig på vespan och låter benet så här hänga ut från ena sidan och handen så här. Kör hon hem med en hand och ett ben. Vi var inte alls speciellt långt hemifrån. Sen de här som körde på oss då, de fick skjutsa hem mig i sin bil som vi hade ju åstadkommit den här krocken. Det var ju vårt fel. Men de fick köra hem mig till Janina. Så jag satt där bak i deras bil med två stycken chefer på varsin sida. Och så skjutsade de hem hos Janina. Och de följde ju såklart med och pratade med hennes föräldrar och sådär. Och när jag och Janina såg varandra, alltså vi dog av skratt. Alltså vi skrattade så mycket åt varandra. Janina stod där med typ världens köttbullefingrar. Alltså de var så svullna. Och mina knän, alltså ena mitt knä, mina byxor var typ trasiga. Och mitt knä hade svullnat som en boll. Och vi bara skrattade åt varandra. Alltså vi skrattade så vi höll på att kissa på oss. Sen, jag var ju fortfarande i chock. Alltså jag var ju fortfarande jätterädd över allt som hade hänt såhär. Och en i Janinas släkt har suttit i fängelse. Så de hade såhär fängelsebyxor hemma. Alltså typ ett par gröna byxor, såhär mjukisbyxor som det stod någonting såhär med fängelse på, eller typ såhär anstalt, eller jag vet inte vad det var, men det var i alla fall på fängelsebyxor, ganska tydligen uppenbart fängelsebyxor. Så att jag fick låna dem eftersom att mina byxor var trasiga. Och vi bodde typ grannar med varandra, så vi bodde kanske såhär 15 hus ifrån varandra, det var radhus, så att vi bodde väldigt nära varandra. Så att jag lånade de här byxorna, gick hem till mamma och pappa, och ju närmare huset jag kom, desto mer kände jag så att tårarna är på väg liksom. Så jag gick upp för trappen så här, och när man kommer upp för trappen så är, rakt framför trappen så är min mamma och pappa sovrum, och de ligger där inne i sängen och kollar på tv. Så direkt när de ser mig, alltså direkt när jag kommer upp för trappen så ser de mig. Och då ska ju pappa skämta till det lite grann och säger, snygga byxor, haha, som ett hån typ. Och jag stört grinar, alltså jag börjar gråta så här, typ. För på grund av att jag var i chock och för att vi hade krockat och för att jag trodde att jag skulle få amputera mitt ben. Och pappa fattar ju inte det här, han vet ju inte att vi är krockat, så han trodde ju att jag började gråta för att han hånade mina byxor. Så det enda han säger är, nej, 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 förlåt, gud, de är jättefina, jättefina byxor, förlåt. Och då förklarar jag, samtidigt som jag typ hysteriskt gråter, att vi har krockat och att jag kommer få amputera mitt ben. Fy
17. Alltså, ja, det var en rolig och hemsk händelse på en och samma gång. Och det är det, så här, det första jag tänker på när någon bara berättar en historia. Sen efter det så hade jag faktiskt jätteproblem med mitt knä, och jag har det än idag. Jag var ju helt säker på att nu ryker mitt ben, alltså det här kommer inte gå. Men vi fick tid på sjukhuset typ ganska fort, och vi åkte in och röntga, och de sa att det var typ som en liten benflisa som satt löst i mitt knä, som bara åkte runt så här. Ett från benet, typ längre ner på smalbenet, och ett i knät. Och när jag känner på mitt ben idag så är det som ett jack liksom i själva skelettet i benet. Och i knät så har jag faktiskt en liten bit som jag kan flytta på så här. Ett jack i knät, och när jag slår i det så gör det svinont. Det är som att det är en vass bit där som bara hugger mig inifrån när jag slår i knät. Men ja, det var den storyn, hörni. En annan story som hände ganska så nyligen, som jag har, alltså jag får dåligt samvete när jag tänker på det här, men det är lite roligt också. Men så här var det. När vi skaffade Sören Doris, alltså när de var några månader gamla, Sören har alltid sprungit efter mig så fort jag går någonstans. Alltså satt jag uppe i sminkrummet, så skulle jag bara gå ner och hämta någonting att dricka, så sprang han alltid med. Och så skulle han vara runt mina fötter, och sen gick jag upp och så la han sig bredvid mig och sov. Så att han var alltid i närheten av mig, och Doris också, men hon kunde hålla sig en liten bit ifrån. Men de har alltid så här, och än idag springer fortfarande efter mig hela tiden. Men i alla fall, jag håller på att spela in en sminkvideo. Och känner bara att jag är så hungrig och jag behöver Pepsi Max. Så att jag gick ner i köket, gjorde någonting att äta, gick in i kylen, tog min Pepsi, hällde upp ett glas och stängde igen kylen och gick upp. Och sen, kanske typ en timme senare, så började jag tänka, vart är Sören? Det här är någonting skumt. Alltså Sören är ju alltid inom 3 meters avstånd. Vart är han? Och Doris var bredvid mig också, och jag kände direkt att det här är någonting som är fel. Så att jag började gå runt och leta efter honom. Så jag gick in i alla rum, jag letade överallt, jag ropade. Och när jag ropar, och vi har ett speciellt ljud som är så här. När vi gör så fattar de att det är mat, och då kommer de direkt. Och vi har faktiskt ett sånt ljud till jätterna också. Det är så här. Ni har säkert hört att vi har gjort så någon gång i någon vlogg så här. Det betyder också mat, och vi har lärt om det. Alltså i början när vi gav dem mat så gjorde vi det här ljudet för att de ska koppla det med mat. Så att när vi använder det ljudet så ska de komma. Så att jag lockade på Sören, och han kom inte. Och det är en varning, för att han är världens jäkla matvrak egentligen. Och jag ropar Sören, Sören. Och Doris börjar också bli orolig och börjar typ leta och krafsa på grejer och sådär. Och så går jag in i köket och ser kylen. Och då fattar jag. Sören är i kylen. Fan, är Sören i kylen? Och så öppnar jag kylen, och där ligger han och sover. Jag glömde han i kylen. Jag glömde Sören i kylen. Eller vad du glömde. Jag visste inte ens att han hade hoppat in. Alltså längst ner i våran kyl så är det ett så här stort fack typ. Som inte vi brukar ha någonting i. Så att när jag var in där och hämtade mitt Pepsi, så hoppade han in, och sen stängde jag igen. Och där satt han inne i kylen i en timme. Som tur var så var det inte frysen. I kylen är det bara så här 6 grader eller någonting. Så att, nej, men när jag öppnade, han var ju nöjd. Han var glad att se mig, så han var jättegosig i den närmaste timmen. Så att, vi la oss i sängen och bara gosa en timme. Jag tyckte så synd, och man hade så dåligt samvete. Fy, man fattar ju ingenting. Han var ju bara jätteglad att se mig. Efter det så har han faktiskt hållit sig borta från kylen. Så fort jag öppnar den så springer han typ därifrån. Stackarn. Men vet ni, jag ska passa på att fråga er en sak. Så här är det. Sören har alltid varit ett jättematfrak. Alltså han äter hur mycket som helst, och kunde äta liksom flera påsar sån här mjukmat om dagen. Så vi har försökt liksom dra ner på det nu när han, även nu när han kastrerar sig. För då har han liksom, då kan de ju få lättare att gå upp i vikt. Så vi har försökt dra ner lite på maten. Men alltså nu äter han knappt någonting, och han har blivit så himla smal. Vet inte vad det är för fel. Och vi vet, alltså vad vi vet så har han ju inte ont någonstans, och han är ju pigg, och han är ju ute och busar och leker och gosar. Han är precis som vanligt, förutom att han inte äter. Så att jag behöver verkligen hjälp. Vad kan det här bero på? Tror du att han har ont i magen eller någonting? Stackarn. Jag fick veta att det finns en kvinna som bor, eller som håller till i Värmland i alla fall. Jag vet inte så mycket om henne. Men hon kan
tydligen prata med djur. Så jag funderar faktiskt på att kontakta henne. Och så får hon komma och prata med våra katter. Och se om Sören har någonting att säga. Kanske ont i magen, stackaren. Jag vet inte, men jag tror att jag måste faktiskt ringa henne och höra. För att jag vet inte vad jag ska göra. Nästa steg är att ta till veterinären. Skithund. Hej. Hej. Är det för tågsamt då? Yeah! Oh my god. Oj, den var lite öppen när du fick den. Ja, men det spelar inte roll. Gud, jag har väntat så länge. Jag bara, tyvärr, de är slut så jag har ingenting. Jag har sparat hela tiden och bara. Åh. Vad är det? Vad är det? Gud, nu börjar jag bli ledsen. Tårar i ögonen. Gud, så fin. Oh my god. Godis. Ja, men typ. Hon äter framför allt. Hej. Åh, för fan vad snygga. Ah. She good. Nu ska jag och Mattias göra en What's in my mouth challenge. Jag måste säga att jag är skiträdd. Jag tycker det är jätteläskigt att äta gris, men jag vet vad det är. Alltså när jag... Nej, det här ska bli skitläskigt verkligen. Så här har vi dukat upp. Du har dukat upp. Det här ska vi äta. Är det rostad lök eller är det majs? Och riskakor. Eller hur, mamma? Hur ser min tur där ut? Jag ska... Nej, men du kan ta sådär. Jag måste se mig. Jag måste också se. Man ska inte titta i viewfinder. Okej, se till den så. Men då kan jag få se en gång till bara först innan vi börjar. Alltså jag har fått någon sån här slem i halsen typ. Nu har vi kört klart den här challengen. Jag mår faktiskt illa. Jag typ tårar i ögonen också, ser du? Så om ni vill se den här hemska utmaningen, gå in på Mattias kanal och följ honom, för att videon kommer komma upp snart. Jag vet inte, vi vet inte när, eller när tror du att den kommer upp? På fredag. Mm, på fredag kanske. Så följ han, så ser ni när den kommer upp. Nu tänkte vi avsluta för idag, men jag ska svara på dagens fråga som är ifrån... Vart tog vägen? Vilma Gustafsson. Skulle du kunna göra ett separat kit för ansiktsborstar på din webbshop? Och det kommer komma mindre kit för till exempel ansikte med så här fyra ansiktsborstar. Det kommer komma ögonkit med bara ögonborstar. Och det kommer komma Helens favoriter med fyra borstar. Så det kommer komma massa små kit. Och sen så kommer det också komma, alltså så man kan köpa en borste bara i en liten påse. Så det kommer komma massor av olika kit och massa små kit. Ja, som sagt, helt enkelt. Så glöm nu inte att tumma upp den här vloggen, så kör vi imorgon igen. Och imorgon åker jag till England. Yeah. Har du någonting att säga, Mattias? Glöm inte att kolla in våran challenge på fredag. Ja. Yeah. Tack för att ni tittade idag. Bye bye.